Men jag föredrar att supa! Nej! Oj. God morgon och varmt välkomna tillbaka till Succébloggen. Väldigt kul att ha er här på plats. Hoppas det är bra med alla, att alla mår bra och sådär. Nu river vi av en till sån här tycker jag. Jag befinner mig just nu hemma hos min storebror. Och jag är inneboende här för tillfället. Det är nämligen så att jag har flyttat, men jag har inte fått tillträde till min nya lägenhet än. Så jag bor här tills jag då får det. Och det här betyder då att i tidigare succévloggar, alla intron vi filmat i den här klassiska sängen, det är över med det nu. Det blir inga fler sådana klassiska intron. Det är liksom ett kapitel som är stängt, avslutat i mitt liv. Och ni får helt enkelt lära er att gå vidare. Det blir inget mer. Vidare till dagens succévlogg. Det är nämligen så att ikväll är det final i svenska mästerskapen i Schlager. Och det är då Melodifestivalen jag syftar på. Och vi har haft som tradition i flera år, jag tror det är tredje året nu, som vi kollar finalen hemma hos Fresse King. Och sen så åker vi in och hänger lite på efterfesten där och kollar läget. Och succévloggen har ju varit med varje gång, så jag tänker att det är precis det vi kommer göra ikväll. Bra, vi tar det därifrån så ska jag ta mig upp och börja göra mig i ordning. Grymt, kul att ni är med, tja! Kvällens outfit, det gäller ju att se bra ut på de här profileventen. Så jag tänkte att jag kör en liten specialare ikväll. Som också kan faktiskt få bli tittarfrågan, kom jag på. Vi ska få se här. Ja, det lyser väldigt starkt här. Men här, till själva tittarfrågan. Men jag vänder på den här. Vänta lite. Här. Kan någon sätta vilken film den här kommer ifrån? Det här är alltså en manipulerad bild då från en filmaffisch. Jag vet inte hur bra man ser här. Men om ni kan sätta vilken film det kommer ifrån så kan ni ju kommentera det i kommentarsfältet. Det vore snyggt. Häftigt om någon sätter det. Lycka till. Sådär, nu står jag ute på balkongen och andas lite. Vi befinner oss just nu i hjärtat av Sollentuna kan man säga. Och det är schyssta kvarter. Det är härligt här ute. Det får jag ge brorsan. Nu ska jag börja röra mig snart. Jag tänkte möta upp de andra så plockar vi upp lite tilltugg till Mellon då. Och sen ska vi käka lite mat. Och när det kommer till mat, för er som följt oss lite närmare, så vet ju ni att vi har ju kört lite med Foodora på sistone. Och det är jävligt nice. Och det ändå, trots att vi har kört lite med dem, så har jag fått till en liten specialdeal kan man säga. För den här vloggen som de andra inte känner till än. Så att vi tar det sen. Men jag tänkte i alla fall bjuda killarna på lite käk. Med Foodora sen. Det kommer bli asnice. Men nu börjar jag rulla. Och så tar vi det därifrån. Boom. Yes, nu befinner jag mig här. Tagit mig ut till Lidingö. Det är dimmigt som ni ser. Och här, kolla. Tjena boys. Postnord, jag kom back. Jag var direkt från jobbet. Fan vad bra. Den där tröjan är Onoko också. Johan körde ju den där tröjan i Sundsvall var det på scen och det blev ju och det blev ett jävla liv. Jag fick Postnordtröja hemskickad. Ja, just det. De vill ju ha mig. Ska vi gå in? Vi drar in och handlar lite gött. Men systemet är ju för fan stängt. Fan. Han har redan börjat ja, men redan Johan. Kan jag ta med den här in? Nej, gör inte det då. Lägg den i din påse. Det här är ju för att lägg den i påsen. Ni som förra Mello-vloggen och så. Ja. Jag hade glömt att köpa chips. Tänk just det. På att det finns människor här som absolut inte var vill filma med på kameran. Okej. Vad ska du köpa då Johan? Säkert någon sån här fruktmix. Färsking till tugg med. Det är allvarligt. Ska vi inte hålla på att efter oss och filma in ett tag? Hur du? Du vet du vad man absolut inte får filma? Killar. Prislappar får man absolut inte filma. Nej, det är rätt hårt faktiskt. Det här kan man hämta informationen från. Kille, vad ska du ha? Vindruvor eller? Jag gillade det första ordet som du sa där. Nocco. Klassar vi Nocco? Hur lutar ni? Jag gillar ju dillchips. Kallas ju också för Krille dillchips. Du känner ju att jag var faktiskt lite sugen på andra chips, men jag har press på mig. Jag blir tvingad att äta det. Ja, men det är klart du måste köra dillchips. Annars så reagerar jag på.
det blir reaktioner. Jag frågade ju bara för att vara artig. Nej, men det här kör jag bort. Den som för mig, så tycker jag någon annan kan ta någon annan chipsmak. Ja. Jag kan blanda det. DJ. Kolla, vill du vara unga? Fan. DJ OLB, fit hot chili. Fan, du vuxna på möte. Fan. Mammor och pappor. Som har hört vad ungarna pratar om. DJ-chipsen. De älskar sånt. Ungefär sådana som sponsrar. Det här är ju en viktig grej för mig också. Virke. Mm. Man kan också göra som jag. Jag har ju redan gjort min fanatik. Min häxa redan. Åh, oh, jävlar. Vad är det där för någonting? Det är, jag kan berätta den lite senare. Berätta om den lite senare. Det är lite blandade grejer. Vänta lite nu, Johan. Köper du något? Vi får ju. Men man kan stötta ändå. Ja. Fick ni med allt nu? Fick ni med allt? Du filmade när vi tog med sexpacken, eller gjorde du det? Där är de. Ja. 35% stug på det här. Ja. 35% alkohol. Här gick vi och så såg vi planschen här nere. Titta. Det är Albin Ekdal då, känd från Vi sjunger-videon. Han är känd från den. Men jag måste bara stand säga, in kapten Albin, i landslaget. Albin är jävligt snygg, men det där är också faktiskt. Ja, det är snyggt. Riktigt. Det där är väldigt bra. Och här är alla tre på rad, där är fint. Ja. Och shit. Ah, lustig. Vad fan är Zlatan? Han har klippt av håret alltså. Men det måste vi gå. Mello börjar. Kom ihåg nu, Tor. Inte filma. Nej. Påminner han om det? Det är inte bra. Skrev han och påminner om? Ja, det är... Ja. Fan, det är något slags söksystem här. Det är ingången hos Frasse. Ja, där. Va? Frasse har två? Shit, han har råkat skriva. Han har gjort fel. Kommer han svara nu? Funkar så här? Kör Frasse! Nu kör vi! Ja, nu är det inte långt kvar. Tradition! Yes. Fan, är hunk pressen? Tjena kingen! Tjena Frasse! Tjena kingen! Hur mår du? Tjena Frasse! Du är frisk nu? Ja. Har du varit sjuk? Ja, coronavirus. Nej. Frasse hade corona. Frasse, hade du? Nej. Fick du? Nej. Oj. Nej, jag åkte ut. Frasse, kolla. Kolla vad jag har skrivit. Postum. Jävlar, är det din chips? Ja, vi har upptäckt att det är lite mörkt hos Frasse. Lamporna funkar inte. Frasse. Frasse har inte betalat hyran. Vad är det för fel med lamporna? De har gått sönder. Hur? Frasse har fått indragen el. Hur har de gått sönder? Är den här också pajad? Nej. Har du kollat på... Har du kollat proppskåpet? Hela proppskåpet. Här har du ju, Johan. Ska du inte mixtra lite med... Kanske du fixar det? Ja, det är Johan. Du ska inte... Snyggt, Frasse. Kom igen, vet du vad man gör? Nej. Jag vet. Kolla här. Shit, långa jobb upp och nicka så. Oj. Nej, man kan inte göra samma skämt. Som var redan dåligt första. Skämtet var redan tråkigt. Första Frasse, gången. Du också Frasse. Gör det, gör det. Yes! Där ja, snyggt Johan. På tal om elstötar så fick ju Tor en riktig jävla stöt i när han sökte till Bachelor. Ja just det. Kan vi lägga in det? Hej, jag är bonde söker fru. Tjena, Tor Wallin, 24 vårar, Stockholm. Jag söker till bonde söker fru för att finna kärleken. Den här grejen kan man inte tröttna på. Och sen var han ju även med i Bachelor. Just det. Och då hände också en helt otrolig... Då gick det också inte som planerat. Jag heter Tor Wallin, 25 år gammal. Det känns lite bizarrt att jag skulle vara någon slags Bachelor. Den kvinnan jag väljer är den jag vill gifta mig och skaffa barn.
Men det var en jävla stöt där i bondesökerfru. Jag måste säga så här också grabbar, nu när ni ändå står här så märker jag att ni har ju konkurrerat ut mig i outfits ikväll. För Krille har någon riktig specialare och Johan kör postnord. Ska jag berätta lite om min tröja om den syns i det här ljuset? Mm. Att den är ju ny, eller ganska, jag köpte den ju i Los Angeles. Ja. Och här står det ett C, ja. Det heter ju Christopher. Ja. Men jag vet inte om man ser vad det är för märke på ryggen, om det är någon logga. Oh. Jo, vänta, jo. Champion! Jo, Campione. Det C. Eller snyggt, det? Jo. Nej, det är ett C. Det är ett C, snyggt, jo. All right, nu drar Mello igång här. Vilka har ni som vinnare? Frasse. Vem vinner Mello 2020? Men vem gissar du? Hanna Färm. Johan. Det står mellan Bergendahl, Anna Bergendahl och Dotter. Ja. Ah. Jag säger Dotter Ami eller Mariette. Mariette är en outsider också, skulle jag precis lägga till. Men hon är en hög outsider. Ja, men jag tror tyvärr att ni har fel båda två i år igen. Nej. Mohombi blir. Ah, okay. Ja, vem håller ni på? Krona är det nu. Riktigt snygg. En snygg. Alltså kolla. Riktigt charmör. Oh, jävlar. Benjamin Ingrossos pappa. Nej. Jävlar. Jävlar. Ja, det är ett fördelaktigt utseende. Hade han gått i en klass, då hade det varit kört. Ja, nu blir man avundsjuk. Alltså, han fick gå på alla festerna. Ja, nu blir man avundsjuk. Han blev av med oskulden när han var tolv. Han pullade först av alla. Han köpte Axe först i klassen. Och det flesta han var det som lämnade Axe. Polo, Ramplauren och jävlar. Och vet du, det bästa var det räcker med en svart t-shirt. Men när han gick där, kolla, Swedish House Mafia. Han har ju en sån här jävla silverkedja också för att hålla koll på nycklarna när han väl uppträder. Just det, ja. För om han tappar nycklarna där, det orkar man ju liksom inte hålla koll på när man är på scen. Orkar du kolla? Nu kör vi. Shit, frisyr! Här sitter jag i posten och så blir jag tvungen att se på när varenda jävla finns grinare i sitt inslag. Det är faktiskt två i rad har gråtit nu. Oh. Nej, du ska få lite starkare, Johan. Jag har inte det av. Vill du ha bärs eller? Jag tror inte att du är starkare. Nej, men jag har en liten... Intressant att de grinar i inslagen, tycker jag. Det är så liksom... Ja, men som jag visste så var det ju kul att vara med. Vänta, nu ringde det på dörren. Nej. Har du bjudit någon plötsligt? Yeah. Hallå ja! Robin Svensson! Hey! Jävlar! Välkommen Robin! Robin Svensson! Är du frisk? Jag har corona. Jag skojar. Jag har Frasse också. Alla vill vara roliga med corona. Hej Robin! Jävlar vad är det? Har du sprit? Ja, lite gott. Robin Svensson blir det. Robin Svensson? Vad fan som helst. Du Robin, vad är DJ Hund? Han är försvunnen. Han är inte här. Han är död. Okej Krille, nu ska alltså du ta min roll och vara bartender. Du kör ju de här drinkarna på gig och sånt. Ja, okej. Nu är det lite mer ditt revir. Förra gången vi körde Mello kväll, då hade jag ju med mig en egen blandning. Ja. Häxa. Så att jag har ju faktiskt gjort den här nu. Jaha. Krille. Vadå för sig? Vi var fyra. Vadå då? Vet du varför vi var fyra? Nej. För att jag ska inte dricka idag. Vadå då för sig? För att jag är inne i Max morgon, jag är seriös. Jävla nice Frasse. Fan, seriös idrottsman. Precis som... Det där är en riktig förebild. Ja, verkligen. Frasse kör ju vitt ikväll för att han ska lära innebandymatch imorgon. All right, Krille, får se. Vad är det du har i häxan? Det här är ju i... Kommer någon jävla sprit någon gång, eller ska ni snacka hela tiden? Det här är ju inte Funlight som man kan tro. Det ser ut lite som Funlight. Men jag har gjort så här. Eftersom jag gillar inte att slänga sprit. Exakt. Så jag blandar ihop det jag har och tar med mig till såna här tillfällen. Mm. Och så gjorde jag en drink där jag har
tagit Funlight Tropical Fruits. Ja, det var Funlight. Fyllt i med ganska rikligt med vodka. Ja. Och sen har jag toppat den med Carnival Nocco. Aha. Sen har jag även lagt i en shot Jack Daniels för namnet. Ah, okay. Den här drinken heter alltså Brasiliak. Brasiliak. Och det är för att det är lite jack i den. Och det är Carnival Nocco. Nice. Ja, det är ett bra namn. Så nu tänkte jag... Det är ett bra namn. Köra det är ett bra namn. En fördel är ju att det är färdigblandat. Det är bara hälla upp. Precis. Och så har jag haft det på kylning nu ett tag. Ja, skitbra. Och det här ger en minnen också till när man var lite yngre och körde hemmafester och sånt där. Ja. Jag gillar. Jag gillar att hålla det äkta. Jag tror att det där Robin, vad tror du om det är skitbra. Jag vet fan, jag tar en grogg vid sidan av också. Åh, jävlar. Ta en klunker. Brasiliak heter den. Brasiliak. Tror du ska... Tackar. Brasiliak. Brasiliak. Jag måste säga, det smakar verkligen exotiskt. Robin sa direkt påskmordsröja utan att ha sett det länge. Åh, jävlar vad den smakar. Den var god. Ja, den var bra. Grabbar. Vad säger ni om jag säger så här? Jag bjuder er på Fedora ikväll. Vi har ju kod. Ja, men jag tar den ikväll. Alla, är ni med det? Vadå? Är ni med på det? Vad var du på med, Tor? Vi har ju jag har förresten haft svårt för det här. Säger man Fedora? Fedora. Men ja, vi ska ju köka Fedora. Ja, men jag tar den här gången. Så vad vill ni ha? Är det pizza eller är det... Men varför är det så viktigt för dig att säga att du är sån här vinkel? Är det någon reklam? Nej, men det är, jag gör en liten, det är en liten smygreklam som jag river av här nu. Har du skit i kameran nu, men har du gjort en deal vid sidan om, eller vad? Alltså, en liten grej bara, men det är... det här måste vi snacka om. Hör du? Men vadå? Alltså, berätta nu. Alltså, ja, men det är... Vad fan? Hur mycket pengar har du tagit emot? Vi tar det off camera. Ja, men jag tänkte vi skulle ta det sen. Men det här är... Du har gjort något med vloggen och Fedora nu. Ja, det är en liten vlogg. Det är en liten vlogg. Har du redan en deal med dem? Eller, ja, men vi har en liten extra... så vi får lite nice check ikväll, bara tänkte jag. Tor. Du har ju gått bakom ryggen på oss. Nej, men ni vet hur det är där ute. Det är äta eller bli äten, liksom. Det är... Hur mycket har du tagit emot? Ja, men det kan jag inte ta på kamera. Stäng av den. Okej. Fedora är väldigt bra. Visst är de? Det är bästa med Fedora. Maten blir faktiskt godare än om det stämmer. Jo, så är det. Jo, för så restaurangerna lägger ner lite extra när de ser att de... Så är det. Om de bestämmer det, Fedora, då lägger de mer mat. Och det är lite mer så här. Vissa så här pizzerior, de tar in stjärnkockar. De ringer in. De säger typ så här, Gordon Ramsay och David. Nu börjar ni fatta. Nu är det Fedora här, så tar de fram den bästa. Och så är det skitsnabba. Exakt. Och han med peppar, eller den här kryddorna. Ja, turk. Han. Så, Nusret. Så här gör de. Så då blir det, så jag säger det till tittarna. Beställ ni Fedora. För då får ni lite bättre. Ja, jag sa ju det. Mycket bättre. Tack, Tor. Ja, varsågod. Varsågod. Robin. Fedora. Ja, Krille kör en besur. Ja, jag kör en klassiker. Klassiker, Johan. Jag gillar ju oxfilé. Oxfilépizza med lite... Du vet, oftast heter det special. Det är namnet pizzerian heter på special. Just det. Men det där är en vikingabåt, va? Ja, det är något sånt där. Den är formad lite speciellt, Johans. Ja. Jag gillar ju att ta ut svängarna lite mer med mina pizzor. Jag kör lite mer... det är lite mer finsmaka grejer här. Fan, Robin, kom in. Fan, vad sjukt. Jag fick bara en sån här sjuk tanke. Alltså, när vi ska gå ut sen på efterfesten. Då hade vi hade ju bokat innan och Robin bokade in sig idag. Så vi kunde inte fixa någonting, men nu är det inte så i alla fall. Men fatta vad sjukt om vi drar ut sen. Och så var det så att Robin och Frasse... Var ju ihop och knullade. Va? Alltså, det är väl ingen fel med det? Ja, men tänk bara vilket otroligt par. Jag tycker inte sånt spelar någon roll. Nej, jag fattar inte. Men vilket otroligt par. Ja, det är ju... Alltså, Robin och Frasse. Och utom så när vi går ut och bara hejdå, hejdå. Så stannar ni här och så knullar ni. Utan bara helvete.
Det är ont på rösten. Ja, det jävlar frasen. Vi vänder upp och ner på soffan liksom. Sånt jävla stonk. Upp på grill. Och pizzas. Ja. Så här är det med Mariette. Analysen från min sida är så här. Hade hon varit med första gången i år, då hade hon vunnit. Men hon har varit med typ 18 gånger. Hur många gånger har hon varit med? Och då blir det liksom så här att då kommer ju inte hon ut för den svenska publiken och chocka med någonting. Men hade det här varit hennes första gång, då tror jag att hon hade vunnit ganska enkelt. Ja. Men nu blir det lite så här, ja, Mariette, hon kör sin grej som vanligt, likt lite bättre än innan. Men hon kan få rätt bra jury. Okej. Okay. Kvällens bästa outfit. Ja, märkeskläder. Ja, är det bra? Guld. Det var ju lila innan. Ja. Mäktigt. Jag är inte övertygad. Jag tror Arne tar priset för dyraste outfit. Ja, ja. Det är en velourtyg. Historia. Vadå? Vad Frasse har här? Oh, hej! Jag trodde det var en porrtidning. Oh shit! Vad är det? Fan, jag missade att det var dagar länge sedan. Det var fan länge, det var som Lidingö magasin. Där var man ung och hoppfull. Den här jackan kom i Multum. Eller i second hand. Och ger det, chicka chicka Slim Shady. Ja. Då vill vi ha det där. Jag vill låna ett spel kanske. Morgan Freeman. Outbreak, mitt i corona. Har du sett den platsen? Nej. Vad tycker du om det här spelet, Horizon? Nej. Jag vet inte, jag har aldrig spelat det. Har du aldrig spelat? Jag har massa grejer han inte ens har... Varför har du grejer du aldrig sett och spelat? Jag har min brorsa, för han inte har det. Ja. Ah, nice. Okej, okay, boys. Nu gör du så. Det är Camry på TV. Förra årets vinnarlås. En ny tolkning. Det är en intressant grej med Babbel Larsson. Det är Babsan. Hon pratar ju gotländska när hon är på TV och sånt. Men utifrån hon vanligt. Så hon vill behålla den där gotländska grejen. Okay. Smart, säger om det. Varumärkesbyggande. Jo, vanligt. Ja, typiskt 08 och så. Ja, det är lite... Men jag pratar inte Stockholm. Det är inte vad du sa. Säg inte att jag har vissa gatorna. Eller säg att Stockholm. Hur är det vanligt då? Men bara något annat. Nej, men gotländska är ju väldigt speciellt. Ja. Det är såhär... Hur är det? Du kan det, Tor. Kör lite gotländska. Vänd kameran åt dig och kör lite gotländska. Välkomna till ön. Vilket ön är det enda ordet som man vill. Ön och Kane. Och innan ön var ju en vanlig. Det är innan man typ skånska fram till ön. Ja, men det är lite sådär varmt. Sista poängen är nu. Det är första poängen. Det är lite kvar. Men det är väldigt jämnt i toppstriden just nu. Hon vill inte ha mig. Ja, men jag tror att det kan bli. Jag tror. Alla får ropa ut en vinnare nu. Ja, men jag tror på... Det vet du. Dotter faktiskt. Bulletproof. Dotter. Dotter. Hej Anna. Vem tror du, Tor? Boys with Emotions. Ja, tror du på samma? Ja. Frasse. Jag tror Anna. Anna Bergendahl. Robin, har du någon pick? Nej. Move, säger jag. Move. Jag har ingen aning vilken det är. Ja, vi då. Nu. Det är det mammas. Nu får vi se vem som har rätt. Tyvärr så hamnade min pick på Mohombi där sist, såg vi nu. Men det är... Tors jävla skitvlogg. Jag trodde Mariette kunde vara med i. Oh, en ny ledare. Får nu får vi se om det blir Robins pick. Eller Johan och Krilles. Men sluta dra ut på det nu. Ja, verkligen. Stopp, kramen! Ja, du har ju problem med spriten. Nu kommer vinna. Så är det ju. Just det. Om dotter vinner så måste jag dricka det. Jag var stolt. Ja, då vet du det. Jag var stolt. Jag har problem med spriten. Nej! Move! Mitt pick! Robin vinner! Mamas! Nice! Jag fick inte dotter... 71!
71 poäng fick hon. Det var ett mindre. The Mamas vinner. Move. Robins pick. Jag sa ju det. Robin. Robin hade rätt. Robin följer med. Mellogurun. Kom ihåg. Han har inte ens kollat på Mello. Och så pekar han på tavlan. För det stod de här listan med låtar. Och så säger han bara move. Ja, men det, vi har det ju för fan på kameran. Vi har det ju för fan på kamera. Han bara såg ordet move och tänkte. Men jag hade rätt i alla fall. Ja, men det är ju så. Därför. Vilka sidor om det? Jag lägger allt på rött i kväll. Den här mina kunder. Mina grannar framförallt. när boven vinner. Ja, va? Vi är så här. Ja, jag gillar att Robin vann. Jag älskar att Robin vann. Jag gillar att Robin vann ändå. Fan, Robin vann, då sa jag att jag måste dricka upp den här. Nej. Inte för att vara sån grann, men snyggt, Robin, jag tror att de känner någonting med den här. De har ju en liknande fysik. Jag har också problem med spriten, det är så. Alla vi har det. Det här har vi inte problem med. Och visst, vi har Fodora-spons och grejer, men vad fan är spritsponsen? Absolut vodka. Vad roligt om det hade ramlat. Nej. Robin älskar ju rammelhumor. Alltså om någon ramlar. Det är faktiskt kul. Om någon ramlar på något klipp. Då blir det sådana där hostor. Fast, stäng av kameran. Oh, original, stäng av kameran. Original. Original. Det gör jag så. Ja, han sa det först. Det kommer från alltså Lining idag. Brasilien. Vem det är faktiskt, alltså, det är roligt ord för att vi kan ju berätta för tittarna att när vi var i Mexiko en gång, jag och Krillo och Tor bara åkte dit och njöt i solen, all inclusive, då var det en av de här all inclusive restaurangerna som hette Brasiliak, och då kom hon att Tor gjorde såhär Brasiliak. Vad har du hicka för alltså? Vadå, du dricker ju inte ens Nocco-hicka. Nej. Oh, jävlar Robin. Ja, Robin, hur mycket, kolla hur mycket. Det är, nej, ingen, men det är en halv liter. Det är en halv liter. Det där är ingen 70, det där är en liter. Ja, han köpte en bakgårdsluck. Jag skäms nästan att vi har med mycket krök och så här krökarna. Här har vi. Ja. Här har vi en riktig. Så där ser det ut. Vet du vad han är? Han är tag. Ja. Va? Frasse är fan riktigt duktig ändå som inte dricker. Ja, alla sitter och njuter runt omkring. Omringad av brasiliak och... Vilket bevis ändå på att han inte har alkoholproblem som jag har. Ja. Nej, men alltså... Men det är en riktig idrottsman. Mm. Ja. Professionell. Många idrottsmän krökar ju kvällen innan, det vet ju vi. Nej. Stäng av när jag kommer nu, ska jag berätta något kul istället. Vad ska du berätta? Nej, vad fan? Ja, jag stänger av. Kör, hicka. Du har druckit på toan i smyr. Nej, Robin! Ja, jag tror att du skulle slunka det. Robin dricker ur i bängarna och drar och supa. Nej! Oj. Aj. Ja, men till sin egen låt får man. Nej, ta! Åh, jävlar. Säg att vi lämnar. Det här kan faktiskt vara en jävligt bra. Det är Torsgrå. Satan, tackar Robin. Tack så mycket. Vad kallar den? Är du kompon ett namn? Chagaluf. Chagaluf? Nej, jag har ingen aning faktiskt. Jag vet faktiskt inte. Tack så mycket. Nej! Varför på mig varje gång, Frasse? Jag får en ny tröja i Champion. Nu ska jag berätta hur det jävla viruset uppkom. Mm. Det var kineserna, vet du vad myrslokar är? Ja, det är med långa så här. Ja, och så har de fjäll som fiskar. Det hade de tyckt är en vettig maträtt. För jag vet inte, de käkar allt där borta. Så styckar de upp det där köttet och så lägger de det och så skiter en fladdermöss på det. Så här är köttet. Mm. Ja, men alltså kan du tänka dig en myrslokskött? Och så kommer de och köper den här jäveln. Åh, fy fan vad gott, nu gör jag gryta på det här. Eller vad fan de gör. Ja, och sen får hela världen ett virus. Ja. Det är... Ja, men det är jävligt kul att Robin är utbildad kock. Ja, det är bra på lagom. Ja. Men jag vet inte vad det där står. Kan man ifrågasätta. Men det är rätt.
Vänta, vad händer nu? Åh! Han är kungen över alla, han är Brasse! Nice, Brasse! Brasse var på toan och krökat. Måste pressen mena det, jag började glömt att säga det. Feta moves. Till alla er som kollar på bloggen, det är... Ska vi berätta? Vi kan ju berätta det nu, just nu är vi inne på musikspåret som har varit ikväll. Mell och liksom, nu är det Tiesto och Boom. Vi gillar ju den. Det har vi sett. Och Frasse och Robin Svensson och allt. Var det kram där? Ja. Det var trött. Nej. Och då kan vi bara meddela det att det kommer ju faktiskt ett litet... Det kommer ett litet musikalbum här till våren. Album? Jag känner mig som Rudolf när han berättade att de kanske har sparat lite till en moped. Ja, jag trodde de hade... Han ljuger ju. Jag trodde de hade slutat trycka upp skivor sådär. Ja, men det är digitalt. Det sker ju en digital... Ja, vi kommer inte göra några fysiska skivor. Det gjorde vi en gång. Jaha. Har ni gjort det på riktigt? Ja, så det är guld. Vad är det på TikTok. Det var bra. Det kommer lite och vi har redan filmat en av videosarna. Vi har varit i god tid. Okej, fan vad bra. Men det får ni höra sen. Ja, kul. Vi lägger inte in det här eller? Vad? En liten snus. Vi kan visa det som vi är på Berns faktiskt. Då visade vi... Just det, då visade vi en liten snus. Kan vi klippa in lite. De som var där vet ju om det. De har ju ja, just det. Men vi lägger in den så får ni se. I smygfilman. Smygfilma lite. Det bästa är just... Jävla skitvlogg. Det bästa är just... Jag ska starta en egen vlogg. Fan vad det här har varit. Den hade varit jävligt bra faktiskt. Ja, jag ska starta en egen vlogg. Det hade faktiskt varit jävligt kul. Robins vlogg. Ganska enkelt. Robin Svenssons vlogg tycker jag. Ja, Robin Svenssons vlogg. Det hade... Ja, det ska jag göra. Tog du med en sån här kamera på dina äventyr? Länk i beskrivningen. Ja. Så låter vi ut en rabattkod tror jag. Profil. Ja, på Fedora. Fy fan, älskar Fedora. När man är bakfull, då ringer jag Fedora. Och det är varje dag. Robin ska börja dra nu. Han står där ute och planerar på balkongen. Och vi ska faktiskt rulla snart också. Det börjar bli dags. Hur känner ni? Det börjar bli dags, känner jag. Ja. Och Frasse, du ska sova. Han har bandat matchen mot Du är ju inne i bandymatchen. Kommer ni ihåg vad som hände första mellokvällen hos Frasse när Frasse blev medvetslös? Ja, shit, just det. Fan hände Frasse? Det vad var det som hände då? Det var då vi insåg att Frasse är så tung. Mm. Ja. Fan, var du bär? Vi kunde inte bära honom. Det kan vi ju visa. Ja, det kan vi faktiskt visa. Vi klipper in det här. Frasse har ju... King Becka. Ska vi bära in honom i sovrummet? Ja. Kan inte du? Han får gå och lägga sig. Vad är det som händer? Vad är det som händer? Jävlar! Det är medvetslös! Nej, nu tappar han ju bra. Han tappar ju brallorna här. Nej, han har ju fastnat här. Fan vad tung du är, Frasse! Jävlar, Frasse! Vad fan har du gjort? Jävlar, vad du vägde där, Frasse. Det är ju helt otroligt. Nu står en bil här på bankaplan. Det är inte den. Inte den bilen, Robin. Det finns många bilar i samhället. Det är inte den. Robin Svensson, du ska vidare på nya äventyr. Det vet du. Fan, kul att se dig. Har du så himla bra nu? Har du så himla bra nu? Lycka till nu, Robin. Lycka till. Jag kommer till dörren. Jag följer till dörren. Ja, gör det, kom, gör det. Kom. Gud, vad roligt det var att ha med Robin. Ja, skitbra alltså. Lycka till nu. Och snor. Ja. Frasse, som alltid ett jävligt nöje. Bra hostande av Mellofinalkvällen. Tack så mycket. Fantastiskt. Och att du stannar kvar här ikväll. Och slaggar. För riktigt sportsmässigt. Sportsmässigt. Så här ska det se ut. Ni kan lära er av Frasse. Jag stannar också. Ja.
Du gör det. Och då säger jag bara så här, Frasse, nummer 61, gör dem stolta var de. Ja. Jag är vittnummer. Vad har du nu? 69. Jag har nummer 9 som Adrian Kempe. Oj! Adrian Kempe. Fan, mäktig Adrian Kempe shoutout. Hoppas du gör mål imorgon. Hoppas du vinner. Vilken klubba blir det? Nej, grymt. Nu ska vi dra. Tack för ikväll, Frasse. Boom. Ja, nu hoppar vi in i en Uber här. Och sen så får vi se hur mycket vi filmar där inne. Men... filmar inte mig när jag dricker. Nej, vi drar dit nu i alla fall. Får vi se hur det ser ut där. Boom. Sådär, nu har vi hoppat av taxin här. Utanför Berns, där själva efterfesten för Schlager SM är. Nu ska vi smita in. Svenska mästerskapen i Schlager har avgjorts ikväll. Det blev det. The Mamas. Fan, välkomna till succévloggen. Ni är här på varje mellogrej, ja, eller hur? Ja, det är det. Fan, vad härligt. Ni är riktiga fans. Ja. Fan, vad kul. Ja, det var bra. Oh! Så har de med sig tjejen också. Mäktigt. Victor! Här är vi Victor Lexell också, glider in från ingenstans. Succévloggen, kul att ha tillbaka. Nu är vi på plats här på Berns. Det här är första gången vi är här sen vi spelade här. Tjena, nu har jag precis kommit hem här. Svidat om, tänkte gå in och knyta mig alldeles strax här. Tack till att ni har kollat så här långt. Det betyder mycket. Det här rummet ska renoveras också, därför det ser ut så här. I alla fall, skitkul att ni har kollat. Gå in och följ oss här nere nu. Det kan ni göra för de som vill ligga lite närmare västen än alla andra. Då kan ni gå in och följa där. Och ska jag säga något mer? Jag tror inte det. Ha det så himla bra nu allihop. Vi ses nästa gång. Då får vi se var jag startar bloggen någonstans. Bra, tja, hej.